Seger mot Slovakien, 9 bollar. Vad känner du? Men det var gött. Det var, 9 mål är bra. Vi behövde ha med oss lite mål också. Så det är skönt att vi fick det. Tycker du att ni går ner lite i mitten av andra halvlek? Jag tycker faktiskt det. Vi får inte riktigt någon träff bakåt. De får springa lite som de vill och sen slarvar vi lite framåt. Men vi tar igen lite och gör ändå så vi vinner med 9 till slut. Det är bra. Är du nöjd med hur det ser ut på mitt 9 positioner eller vänster 9 positionen? Ja, jag tycker jag väl att vi spelar bra. Bella gör det bra, Johanna gör det bra. Sen ska vi skjuta mer, både jag och Linnea tycker jag, när vi är inne. Och sen Jemina gör det hon ska, tycker jag. Så jag tycker det funkar. Då ser vi framåt emot en avgörande match mot Montenegro. Vad ser du då? Ja, det kommer bli en riktigt tuff match. De är ett riktigt bra lag, men det är vi också. Så jag hoppas att vi kan ladda om och vinna mot dem helt enkelt. Jag tror det kommer behövas en vinst där för att vi ska kunna gå vidare. Har ni scoutat dem än? Inte så mycket, men vi har ju sett lite på klippen som vi har sett på Slovakien och Frankrike på dem också. Men nu kommer det ju bli fokus på dem ikväll. När ni värmde upp inför Slovakien här så tryckte de till Polman i Holland rätt hårt. Har du hört talas om den situationen? Nej, jag har inte alls hört talas. Jag har inte sett det alls.